morgonrutinen i en husvagn. Jag börjar med vård av katt. Bomull och rengöringsmedel för att göra rent hennes lilla sår med. Det gör jag varenda gång jag träffar henne. Om jag går ifrån och så kommer jag tillbaka så gör jag rent hennes lilla sår. Sedan blir det städning av golv. Mattorna åker ut och jag sopar golvet. Det är absolut nödvändigt i en husvagn för det blir lätt att man drar in mycket skräp. Sängen ska bäddas och plockas i ordning och köket ska tas om hand om. Samma sak där, plocka i ordning och diska. När man väl har gjort det, då är det fri hopp och lek resten av dagen. När man väl har gjort det, då är det fri hopp och lek resten av dagen.